Hej! Idag är vi i Gamla Folkets hus i Motala, i våra hemtrakter. Det här huset stod klart 1907 och i och med att huset byggdes så fick föreningsliv och näringsliv ett riktigt uppsving. För fattiga och utsatta människor under början av 1900-talet blev det här en trygg plats. Folkets hus användes senare för Motalas plats för underhållning kring sång och musik. De som arbetar här både känner och hör oförklarliga ting och hittar inga logiska förklaringar. Kanske kan vi få ett svar på dessa frågor. Ja, då har tjejerna börjat tjuvstarta spökjakten. Så vi går upp och kikar på dem. Vänta, jag får ingen skärpa. Nej. Mm. Är det någon som är med oss? Jag var inte i rummet. Nej, men när du gick så kändes det som någon stod kvar. Alltså? Ja. Har ni fått någon kontakt? Nej. Nej? Men jag kände att någon tog dig i farmen typ. Ja, någon trycker emot den. Är det någon som vill prata med oss? Alltså jag kan inte säga att jag tycker bara att det är otäckt att stå här ändå. Ska jag gå in? Det har jag inte gjort. Hur stort är det här? Det är bara litet, alltså. Det är bara ett litet kryp in liksom. Det är som fram i gården. Nu stängde vi dörren. Nu är jag själv här inne. Om det finns här inne i garderoben. Kan du få den här att lysa då? Gå till rött. Var ni på någonting här vid dörren efter den gick? Va? Gick du direkt eller var du på något vid dörren sen? Nej, jag stängde till den så gick jag ut där och fick jag lysningen mitt genom kroppen när jag stod där. Ja, för det lät som att någon var på... Nej, jag trodde du var på med dörren taget. Nej, det var inte jag. Mm. Jag stod så här. Det gjorde jag. Och undrade vad fasiken det kunde vara. Nej, för jag hörde, det lät som någon ryckte med handtaget, typ som att du liksom ja. Höll i handtaget och inte, ja, inte drog upp och ner utan mer ryckte. Eller ja, mm. Och jag trodde det var Steffi. Ja, jag trodde det var du. Du har inte varit där till den som stängde den. Nej, för det här var typ 10 sekunder efter du stängde den något. Nej, de gick och ja. Flyttade dem. Eller? Ja. Och när du kände dig redo till färdigt att de ska ligga först. Så vägbringen för dig då? Vad du behöver tänka på? Jag brukar alltid dra tre korta. Då var det ju sorg och vad står det? Genom brott och prov, vad står det? C-plats. Projektioner, eller? Ja. Ja, vad betyder det? Nej, så där ska jag säga med dig. Så då får jag känslan av att någonting håller du inombords. Som kan vara någonting som en börda för dig. Att du kan känna dig ledsen eller mer ensamhet. Så du får till lite mer. Men att det känns som att du ska släppa. Någon viss sorg inombords.
släppa det för att kunna utveckla dig själv som person. Mm. Att det känns som att du borde grubbla på det här väldigt mycket. Blanda in de här korten för att veta vad det är. Då känns det mer som att du får det här någonting stabilt, men det känns lite mer ekonomiskt eller jobb, som att du inte är riktigt nöjd där. Att någonting behöver du släppa på den delen för att kunna gå vidare i en viss process, vart du vill komma. Kan jag ta till dig där? Mm. Ja. Så det är det där jag har som är vägledningen för dig, att du behöver tänka på. Mm. Mm. Niklas! Vad heter den här? Tarotkort. Är det Mattis som har läst? Ha? Ska Mattis ha läst? Jag vet inte. Ramlade i facken. Det hade vi hört. Det hade låst lite längre. Men när jag var där nere. Mm. Satte på kameran precis sådär för någon. Så, ja, typ så här. Ja, fast mycket mycket tyngre. Bort från köket då. Så jag gick ju den vägen då. Så bara måste på saker och ting. Men är viktigt att du delar med dig, och jag får känslan av att du är en generös person som delar med dig mycket av dig själv, men du behöver även sätta dig själv lite mer i fokus. För att det inte alltid kanske att du tänker på ditt bästa, får jag lite känsla. Konstig jävla känsla jag fick när jag gick. Mm. Som att någon gick efter mig. Vart då? Härifrån. Jag hämtar grejerna vid pianot och sen hela vägen upp för trappan och allting. Jag kollar bak hela tiden. För här. Nej. Ifall det kommer en signal till telefon. Ja, betyder när du väl har experimenterat lite och hittat de här. För att det känns som att du inte har någon som är den tjejen som ska vara. Att det är, man försöker finna den rätta. Och det är mer att du ska se av liksom världen först. Och där kommer hon komma upp. Och du kommer känna när det väl är rätt, när du vill ha den här familjen med den personen. Men det känns som att din fokus är just nu att du vill komma framåt i livet med kärleken. Att det är det som kan vara mest hos dig. Och just att du ska lägga dig i fokus där. Stämmer det? Det kan stämma mycket på det, va? Det låter som något, tycker jag. Du är en generös person, du bryr dig om alla andra för dig själv. Ja, det stämmer väl rätt så. Ja. Det är så skapligt. Mm. Var du förvånad? Nej. Det kommer inte på det här. Tror du på det här? Jag vet inte. Nej, det är
svårt att veta. Vad hade du svarat innan du fick korten? Det känns lite som att på hösten händer det mer. Jag vill. Nästa man till rasning. Det är för jag inte vill göra sånt här. Jag fick liemannen och så sa hon så här så bara... Var det spännande? Ja, men det var det. Mm. Nästa. Jag ska gå igenom nästa. Det är för mörkt här. Bördan. Totalitet och då står. Och sen släppa taget. Första fick jag som att det finns någon du funderar på inom kärleken. Som att du behöver lämna någon bakom dig. För att den finns och har gett dig minnen på något sätt. Ja, men det är någonting avslut och det är mycket funderingar och tankar också. Det känns som att det grubblas för mycket och det blir liksom en press för dig. Och du behöver lämna saker och ting bakom dig som du har burit med liksom en viss tid. Som du inte kan göra någonting åt egentligen. Och då, det känns som att det finns en som har betytt mycket för dig. Som du behöver bara lämna det. För att annars så det kommer liksom hänga med dig och bli en dålig energigrej för dig. Förstår du vad jag tänker på? Inget så. Titta. Nej. Du bara vem av alla. Nej, men det finns någon som har betytt extra. Alltså jag vet inte, jag ser bara en tjej och så är det som att hon och du hade väldigt fina minnen. Du trodde mer på det då än vad det varit. Och jag får känslan av att man gjorde vissa vägval i det förhållandet för att avsluta det. Mm, det är snabbt möjligt. Och man kan aldrig liksom ångra och gå tillbaka utan nu är det dags att gå vidare. Då behöver du släppa vissa saker då, för att kunna gå vidare. Hänger du med då? Ja, det stämmer ju ganska mycket egentligen. Mm. Jag kollar på Matti för jag tänker han borde veta om det. Mitt ex som jag var med. Liksom, alltså. Det var den känslan jag också fick. Jag har ju varit fram och tillbaka hela tiden. Är hon blond? Nej. Nej, inget är mer ljusåring. Nej. Hon är inte blond innan din hela? Nej, hon är brunnet. Oh. Nu vill jag matta sig för det här. Asså, det vill du? Ja. Kom med, hur är det du matta i? Jag är ju så här för känslig för sånt här. Nej, kom med. Alltså, av oss. Sådana grejer. Ska vi se. Uppoffring. Och vad står det? Medvetande. Och ögonblick för ögonblick. Då fick jag känslan av att det är någonting som det blir så här aha-upplevelse att du vet vad som behöver förändras, saker och ting i ditt liv för att det ska bli till bättre saker. Men det känns lite som att du inte är redo att lämna vissa saker. Så. Jag fick samma kort som Ebrun. Ja, med The Shadow. Ebrun.
Ten of Swords. Det känns som... Alltså det första tanken var med familj, att det har någonting med dina barn att göra. Att för att få det bättre på vissa saker och om du ska ha en familj så behöver du göra uppoffringar för att få det till där du vill ha egentligen. Men jag får lite känslan av att du inte är redo, du är inte där än och det kommer ta tid. Men när du väl vill komma dit så behöver du fundera på vad du behöver lämna bakom dig. Det stämmer ju rätt bra. Men då fick jag en kvinna till mig. Och då känns det som att det är liksom... känns som barnets mamma skulle ha en del i det här mer. Att när du är redo att släppa taget där och även kanske kunna samarbeta och komma överens. För jag får lite den där känslan att man inte är helt sånt. Kan du ta till det? Ja. Det stämmer bra. Riktigt bra. Jag kan säga, Jonas har inte sagt någonting om det. Fan vad sjukt. Det stämmer ju jättebra. Ja, verkligen. Ja, Jonas. Gör det då. Jag är inte svettig. Hur kändes det? Ja. Var det häftigt? Ja, men det blev lite såhär känslosamt. Ja. Hur känner du? Ja, jag såg det. Men det... Ja, men det är häftigt när... Det var när han tar på mig. Hårig. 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 Vad säger hon om det? Att jag är hårig. Ja, Jonas tror då. Ja, vad läser du? Vad står det? Drömmen. Bortom illusionen. Förståelse. Det finns mycket tankar och funderingar på hur man vill ha saker och ting. Och vissa känns det som att det blir, man har mer drömmar än vad det blir i uppfyllelse. Att man behöver se verkligheten i det också. Drömmen är att få stabilt med ekonomi och jobb. Och det går framåt, men du ska inte ha för höga förhoppningar. För att då kan ju drömmen liksom gå i krasch. Utan du ska ta små steg, får jag känslan, i taget. Och det handlar mycket om dig själv. Att, ta det i sakta och säkert, men små steg som du vet att du klarar av. Förstår du? Ja, och sakta. Det är ganska min idé. Lugna ner sig lite. Sånt där. Att behöver inte gå fort, men det är som att det kommer vara en lång procedur. En process som det liksom utvecklas sakta men säkert. Och då känns det mer som att det är med dig själv att allt beror på hur du är som person. För att få det att lyckas. Och det är bara du själv som kan styra i vilket tempo det går. Här.
tänker. Ja, nu säger jag. Fast jag tänker också det, Jonas, att du tar ju två, alltså, små steg uppåt hela tiden. Men det är väl klart att man blir skyndig. Nej, men det är det jag menar, du är ju sån. Och sen att du tappar det är ju för att du ska hinna här själv. Ja, precis. Jag tycker att det stämmer. Du bromsar upp och göra rätt. Exakt, och då tycker du inte att det stämmer. Ja. Men sen att du så kanske har lite höga förhoppningar. Jag har ju mina mål liksom, men det är ju långt framöver. Ja. Jag kommer ju inte dit här. Nej. Och det är därför den säger att du ska ta i små steg för att du inte ska bli besviken. Ja. Ja, det stämmer. Men jag kanske inte de hör det, för du pratar ju. Jag menar att en gubbe i lådan. Dyker upp lite här och där. Han viskar röra, han bara... Det här var kul. Ja, det här var jättespännande. Ja. Vad skrämde livet på oss? Vart du rädd? Nej, jag var lite så här. Sitter det någon där eller inbillig? Du förstår att du sitter här inne på kontoret. Filma. Ja, menar du att jag fick ja. Du har ju precis börjat med din träning. Träning? Ja. Det var nog du, va? Ja. Kan du göra som Hanna gjorde? Gå fram till den röda lampan. Precis kontakt med den podden. Och ni ser ju vart jag står. Precis där vi avslutar. Och när jag får igång kameran. Och filmar. Så har det slutat. Det är som vanligt. Jag kommer att visa att du är här. Det roliga var att jag kände som en vind. När jag gick så här. Jag skulle gå fram till en. Då kände jag som en vind på mina ben. Nu är det sista chansen här innan vi går ner nu. Okej? Okay? Kan du gå och göra den här till grön nu som du gjorde precis? Nu tar jag den här. Har ni fått någon? Va? Nej, en hund betedde sig lite konstigt. Det var som att någon följde med mig alltså, varje gång. När jag gick i väg. Åh, där. Vad fan? Ja. Såg du ljusgrejer? Alltså? Ja, jag såg det. Bakom Gunnen. Vad hörde du då? Men jag fick med någonting här. Jag fick med någonting här. Niklas har ju hört viskning ja. I trappen. Alltså Niklas berättade nyss här. När han gick ner för trappen så trodde han att... Det var jag som skulle skrämma honom. Ja, vi skulle skrämma honom. Då hörde han någon som bara... Och trodde det var vi. Vi har varit stått alltså. Här. Och Niklas brukar inte... Nej, han brukar inte vara med om saken. Ett bevis. Undrar vad det har. Fan, vad konstigt. Men han blinkar ju här. Tycker du om Gunnel?
Kan du gå fram till Gunnel nu? Klappa henne på huvudet. Kan du klappa Gunnel på huvudet? Sår du? Nej. Ögonen gick igång. Gör du det? Jag filmar ju dig då. Ja. Det är bra. Men jag går. Så där kan inte du. Alltså kommer ni ihåg Kolsva? Varför är det bara när jag? Kommer ni ihåg Kolsva? Jag tyckte att någon av er var i min grupp och det var inne i det här. Ja, ah, går ju inte igång här. Ser du? Ser du? Hon har inte gått igång. Den går igång med mig. För det är någon brev som följer med mig. Där! Men det är det där. Alltså jag gick fram så hände ingenting. Det är du. Oj, jag är med. Fan. Ta min hand. Är det Matte du pratar med? Den där borde ju lysa hela tiden om den reagerar på Jonas. Kolla! Jag kan ju gå så jättenära. Där gick ju både EMF och ögonen och jag. Samtidigt. Ställ och stirra rakt i ögonen på. Och försöka få kontakt med den. Om det finns här så kan du lysa med ögonen nu. Skräm Emil. Emil blir jätterädd då. Det borde gå igång. Den gör ju inte det. Men när jag kommer så. Elsa. Eller Elsa. Elsa! Nu då! Vad hände? Det här klipper vi inte. Det måste vi ta bort. Nej, det här klipper vi inte, Matti. Vad fan? Vad fick jag där? Vad är du lite kär i Elsa? Nej, sluta. Matti. Nej. Va? Jag vet inte varför jag sa hennes namn. Nej, tänkte du på henne? Hon lik Gunnel. Ja, kanske. Tycker du det? Nej, tycker jag inte. Jag vet inte varför. Det är bara... Elsa. Jag fick upp Elsa i huvudet. Jag vet inte. Kanske finns någon som heter Elsa här som spökar. Ja. Du blinkar till. Alltså, jag såg ju med ögonen. Kan du blinka igen eller? Vad var det? Det är som att ni hade någon sån ljussensor eller något. Nej, var det inte? Det är ingen som kan lysa upp så då. Det är någon som glänser där så jag fick någon konstig bild. Jag tänkte ska jag pröva? Båda är med förna. Den ena är på tvåan. Ja, det är Elsa blinkar. Kan du gå upp ännu högre? Varför stannar den på? Kom igen. Gå högre. Du kan gå upp till rött. Jag vet det. Annars så slutar du. Åh! Kan du få den? Bra. Lite till. Annars så slutar du. Kan du få den att sluta? Få den att börja? Få den och sluta? Kan du få den att börja? Kan du få den att börja? Kom igen, lite till. Kan du få den till ljusgrönt? Eller gult menar jag.
Nu gick den en gång. Sigge? Ja, just så. Ja, varför då? Det vet jag inte. Ja, jag såg bara blinka till. Nu, den. Ge mig för en gång. MF brukar aldrig gå igång. Nej. Kan du få den att sluta? Men hörru, ljussensor. Vad är konstigt? Ja, jag vet. För här kan du, det händer inget här. Nej. Så du, Jonas. Och den är spelåsarna. Är den uppe? Den är där uppe. Nej, jag vet inte. Jo, jag sa den mot vid lampan. Nej, då är det inte jag som har rört den. Hur fan går den igång? Ja, det vet jag ju inte. Den går ju aldrig igång. Nej. Det här går inte heller igång ofta. MF-en. Nej. Men kolla här. Det är någonting här, tror jag. I det här hålet. Ja, men varför slut? Har han slut? Det är inget här då? Att den går hit. Kan du få den att börja? För jag, nej, det var flera gånger jag sa. På den slutade han, slutade han. Mm. Men hur får man av ventilationen? Är det någon som vet det? För det låter fan för mycket. Ja, vad ska göra då? Ja, vi kommer inte kunna höra alltså, knak. Alltså inget sånt. Nej. Vi kunna höra då. Får... Ja, vi samlar oss, gör vi. Stäng av allting och samla oss. Matti? Ja? Du sa att du vill bli rädd. Ja. Vi alla ska gå ut från byggnaden. Vadå? Du ska ta kameran, så ska du gå runt här själv. Har ni bestämt det då? Mm. Nej, ja, du är så insäkt. Men sinne fan, fattar du läskigt? Men du vill ju bli rädd. Ja, jag vill att det ska hända något. Och jag tror det kommer hända något om du tar den här kameran och filmar. Och går själv här inne. Och vi står bara utanför. Ja. Vi står bara utanför. Ja. Mm. Vad får vi göra? Mm. Va? Jaha, nu har de fått för sig att jag ska vara själv här. Inne. Va? De ska dra. Nej, men vadå? Två timmar. 10 minuter max. Nej, 10 minuter måste ju vara här. Är larvig eller? Ja. Vi åker iväg en timme. Nej, ni åker inte iväg någonstans. Ja, vi drar till Långtiden. Ja, gör det. Köp lite gott. Ja. Jag är hungrig. Det är öppet lite. Är det? En halvtimme fick. Är det? Nej. Om du stannar här och filmar lite och går runt och köper vi McDonalds. Ärligt? Ja. Ja, jag vill ha. Bara köpa 10 cheese. Ja, några dubbel cheese och grej. Kom här. Gör ni det? Ja. Om du överlever. Men sluta. Vi har inte vanligt aktivitet med det. Nej. Men jag vågar inte gå upp ens. Ja, det får gå här. Det är skitläskigt där uppe. Ja, nu var det någon som hade min tändare. Vem har min tändare? Inte jag. I alla fall. Hej då. Då är man ensam i huset. Känns ju lite så där alltså. Usch. Fy. Fy, fy, fy. Finns det någon här? Kan du knacka? Gör ett högt ljud.
Det tar på dockan. Kanske. Båda. Finns det någon här? Kan du ta på den igen? Där kan jag vara att jag gick förbi. Är det någon i trappen? Kan du gå bort från spelåsan? Det tror jag har varit något fel. Kan du spela igen? Kan du ta på den där röda lampan där inne? Finns det någon här? Om det finns en kvinna här, kan du ta på den röda lampan eller spela på spellåsan då? Visa bara för mig att du är här. Bara en kortis. Finns det en man här då? Kan du ta på röda lampan då? Kan du stänga någon dörr här då? Stäng igen någon dörr. Oh.
Var det du som gjorde en smäll nyss här inne? Kan du göra den igen? Usch. Nej, jag ska gå ner och fråga om det är någon annan som är sugen. Ja, då är det min tur. Och var själv i det här huset. De andra är utanför. Och jag vet inte riktigt vad som har hänt Matti. Han såg lite skärrad ut. Så... ja, vi körde på. Finns det någon här? Har jag en EMF? Finns lite saker? Kan röra den röda lampan? Hallå? Jag tycker det gungar te här nu. Gör det. Jag känner mig lite förföljd. Iakttagen. Oj! Jag vet inte om det där syns på i kameran. Oj, vilka ris som jag har här. Jag tyckte att jag såg en skugga här. Kolla, mitt hår står rakt upp alltså. Ser ni? Jag tyckte det var skugga på scenen. Nu är det otäcka trappa ner nu. Nej, jag lyfter på. Jag får fylla den bakom mig. Har ni kommit till? Ja, någon skugga. Här. Och jag hoppas att den kan ha setts. Du ser alltid så god. Ja. Hur ska du göra? Okej, något mer för mig? Iakttagen. Jag känner sig förföljd här uppe. Mm. Gör man. Eller jag gjorde det nu i alla fall.
Rysningar fick jag när jag kom upp på den här balkongen. Den där då. Ja, just det. Och då stod håret rätt upp. Gjorde det. Den där kanske. Inga maskiner som har gått fram. Nej. Jag var Gunnel en gång. Mm. Du är Gunnel. Du är kär i Gunnel. Hej. Det är jag som är Gunnel. Är rolig äter. Nej, det är jag som är Gunnel. Det är jag som är Gunnel. Det är jag som är Gunnel. Nej, jag gillar ju bullar. Jag gillar kex. Nej, kex. Alltså, är ni kex som jag måste äta? Jag vet inte, jag vet inte. Nej. Skicka den här till Matti. Sinkne. Kan du göra ett sånt ljud för oss? Skicka vidare. Matti. Sover du, Niklas? Jag ser det. Jag zoomade in dit. Här sitter jag. Ja, IMF:en på dockan går. Så ja. Är du vid dockan? Kan du göra tre pluppar på dockan? Lampor. Är du vid dockan? Kan du göra tre pluppar på dockan? Lampan. Är det de som spelar? Är det inte ni? Vadå? Ja, det är inte ni som spelar. Nej, jag tyckte att vi... Ja, jag spelar in här. Är du i trappen nu? Står den mot trappan? Ja. Kan du komma ner och spela med musiken? Kvinna, så kan du spela lite längre på den där då? Eller är det en man? Kan du spela? Ja. Gick du upp igen? Kom ner igen för trappen. Vem är det som står här? Va? Ja, jag tyckte också. Men är det någon som sitter där? Vart? Där? Där borta. Ja. Va? Va? Nu. Kom du ner nu igen? Mm. Kan du gå bort från speldosan? Om du är en man, kan du gå bort då? Pausa.
du är en kvinna. Har du jobbat här? Kan du spela på den här? Kan du komma ner för trappen igen och spela på den här? Kan du spela på speldåsen igen? Kom ner för trappen. Jäklar vad den luktar. Ja, det var starkt som fan tror jag. Vad smörjer du in det i benen? Ja, men fan jag luktar skogen. Svig upp. Ta med kameran. Men ska du dra upp? Har du ropat? Nej. Nej. Ja, vad fan du skulle vara på världens hemförelseställe. Det känns ju mer, alltså om man ska jämföra så här, det är ju mycket mer känslor när man går upp. Ja, det. Än här nere. Ja, här nere känns det ju bara görlugnt. Tycker jag. Vi skulle ju egentligen kunna ta allting. Bättre att vara på övervåningen. Vi kan sitta där liksom. Ringa upp. På båda två. Vet du, de här altanerna, balkongerna. Och sen sitter vi på den. Ja. Faktiskt. Vi gör så. Det skulle vara en idé. Vi gör så. Jag pausar här. Ja. Ja, men ska jag inte höra. Det är det svårt för alla. Tror du? Om du gör en grön igen. Det var den där personen. Det var inte skapen. Är det någon där borta? Kan du göra sådär igen som jag gjorde? Det är röst. Ja, det är typ. Ska man zooma eller annars blir det bara en liten tryck. Kan man vi? Är det någon där? Det är en tennisrumma. Men vad fan den där är på av? Vilken? Va? Vilken, fan? Lampan. Är någon där? Rör på det sättet. Ja, där är vi här. Men du... Ja, han gick ju bakom dig. Ja. Ta på den röda lampan. Vad heter hon med kameran? Det är någon där. Nej, hjälp och grönt. Tack. Säg vad du heter. Nu tändes den här. Nej. Lacho. Eller? Lacho. Är det Lacho det här? Jag vill tända andra lampan också. Kan du tända lampan? Fan, kommer filmaren in den här för mig? Kan du tända lamporna igen? Kan du göra den röda lampan till grön ifall du vill prata med oss? Ja, vart grön direkt. Ja. Tack. Direkt grön. Vem är här? Vad? Gitarr. Oj, grönt. Jag tyckte det var en gitarr. Vad är ditt namn? Är du en man?
Om det är en man så kan du göra det. Ja, det har varit grönt. Det är svår för dem. Ja. Kan du tända den här lampan igen som står till vänster om oss? Om du har... Jag tyckte du sa Emil. Hallå? Där borta. Sätt dig där borta, Martin. Vart? Där borta, längst bort vid dörren. Är det någon här? Vad heter han som är borta vid dörren? Matti! Det är Matti! Jo, en svag röst av Matti. Stå kvar där borta. Är vi Matti så får den att blinka grönt där borta i lampan. Kan du ta på Matti? Ja. Det är bra. Hej! What's wrong with you? Kan du fortsätta melodin? Jag känner mig full. Mm. Särskilt halvfull på morgonfull. Men du svarar inte Niklas i vår halvfull. Kan du spela på dosan där borta? Kan du få speldosan att spela också? Spela musiken där borta. Om du ställer dig framför den. Vad heter du? Nu blev det grönt. Hur är det efter mig? Jättemycket grönt. Jag ska igen då. Vad?
Hade personalen upplevt någonting här? Ja, att det går i trappan. Mm. Och att de hör att någon kommer in. Och även jag hörde när jag kom in och skulle hämta nyckeln. Då hör vi hur dörren öppnas. Ytterdörren? Ja, att någon kommer in. Men det var ingen där. Häftigt. Ja. Men jag själv... Jag har ju känt saker och sett om det är som att någon står här uppe, och jag har även fått till med en dam som har varit inne på kontoret. Och sen fick du till en pojke med, va? Ja, men det var när vi spelade. Sen fick jag känslan av att man har ramlat här. Precis. Och personalen sa att de inte vet om någon har dött genom att ramla här. Men för 2 år sedan var det en som dog här utanför. Mm-hmm. När han klev ur bilen och bara föll ihop. Oj. Så. Man vet ju inte. Nej. Om det är det vi känner av. Sen... Ja, han kanske är här. Är det du som är här? Som gick ut ur bilen och ramlade ihop? Är det du som är kvar här? Det är vad jag har känt av att man ramlar i trappan. Man druttar i på änden. Men den är ju väldigt hård. Ja, det är det ju absolut. Och personalen har upplevt att saker flyttar på sig. Mm. Att de inte är på samma plats. Okej. Mm. Spännande. Mm. Mm. Men vad sa du? De som personal här, de hade varit med om eller hört, sa ni, i trappen och sånt. Det är lite de platserna vi också har känt. Precis. Idag. Men vi har inte hört ytterdörren, eller hur? Nej. Idag. Men trappen har vi ju. Ja, och sen med just den där delen. Alltså, typ att man skulle vara typ onykter här ute. Ja. Den känslan fick jag. Hon berättade ju att garderoberna var ju här uppe innan. Jaha. Och då sa hon att det var inte helt omöjligt att folk har ramlat i trappan. Nej, just det. Nej. Men det har man känt sig. Jo, men vi har ju känt av huvudvärk också. Ja, men det har vi ju. Alla. Och på samma sida med liksom, eller del av rummet liksom, att det drar sig till. Ja. Ja. Mm. Det har vi ju känt av. Och yrsel. Vi har känt och hört lite. Ska vi säga tack och adjö? Ja, nej, vi tackar väl för oss då, Matti. Det gör vi.